Ja Allah, mamma lärde mig att räkna till 8372. Hon sa, räkna varje nummer med sorg. Räkna som att du saknar med hela ditt hjärta och mellan varje nummer ska du ta ett andetag. Mormor sa, kom mitt barn, sätt dig här ett tag, säg efter mig rad för rad. Bismillah. I Rahman, i Rahim, alhamdulillah, i Rabbil alamin. Be för de som inte orkar längre. Be för de som inte kan längre. Be för mamman som förlorat sin son att nästa hemmet är Jannet och inte Jahannam. För varje människa som respekterar dig, här ditt syskon. Pappa berättade hur han en gång varit i krig, men inte som soldat. Han var också civil. Han berättade hur en vit skåpbil full med hemska människor som ville ta hans liv. Han berättade hur han flytt och hur han bad om att få starta på nytt. En dag satt jag med en vän till mig och pratade. Broder, om jag får fråga dig en sak. Hur långt har din mamma lärt dig att räkna? Han svarade med en nedsänkt blick. Hon lärde mig aldrig. För varje gång jag frågar henne så svarar hon, inte idag min son. Det är inte klart än, det är fortfarande unga som dör av granater. Fortfarande pojkar som bär automatvapen. Men jag hör henne varje kväll hur hon räknar själv till 7398. Och jag vet så är i alla fall en siffra för min pappa. En för min storebror. En för min moster. Och en för min kusin som var ett nytt fött foster. Jag ser hans tårar. Hans är mina. Han vet att jag vet att varje siffra är ett ansikte, ett namn, en kropp. Han frågade mig, Sally, varför måste vi alltid räkna så långt?